Den evolutionära bakgrunden eller de försök till evolutionära förklaringar som finns på det som vi har sett. Och innan jag går in på själva molekylärbiologin så vill jag ge en generell bild på hur man idag säger sig bevisa eller argumentera för evolution. Och det här går att tillämpa på molekylärbiologi, men det går också att tillämpa på molekylärbiologiska likheter mellan DNA eller mellan proteiner. Men det går också att tillämpa på morfologiska likheter, som man säger på fint språk, alltså utseendemässiga likheter. Det här är ett evolutionsträd, och det är faktiskt en av de allra första, om inte det första. Det här är den enda bild som fanns i Darwins klassiska bok om arternas ursprung. Här kan man alltså se Darwins ursprungliga tanke, där man ser alltså att de olika arterna utvecklas på det här sättet. Och i olika händelser då, som kallas för artbildning, så grenar sig utvecklingsträdet. Så från tidiga arter till senare arter så har man den här greningen. Det här kallas för filogeni. Och en filogeni, det är ett äkta släktträd. Det vill säga man ser föräldrar och barn här då. Man kan alltså se att den här arten här har den föräldern som är en art som har den föräldern och så vidare. Neråt eller uppåt i träden. Så att det här är en äkta utvecklingsträd. Men Darwin hade ju inte så mycket information om fossiler och så vidare. Utan han satte in hypotetiska arter. Här står det ju inte en viss fågel och här står det inte en viss ödla. Utan här står det en bokstav och en fyra tror jag det står det. Det vill säga, detta var ju ett hypotetiskt utvecklingsträd, att så här måste utvecklingen gå till. Jämför det här med ett modernt utvecklingsträd. Det här har jag då klippt från nätet och det har jag tagit för att det är ganska komplett. Det börjar uppe till vänster här med någonting som kallas för Luca. Nej, det hade jag inte fått med i den här versionen utav. Men här uppe har vi i alla fall Luca. Och Luca, det står för Last Universal Common Ancestor. Det vill säga det är den sista varelse som allt liv idag härstammar från. Som man tror då levde för, jag tror det är ungefär 3 miljarder år sedan. Någon bakterieliknande sak. Sen har då trädet grenat sig ut så att vi ser dagens arter här på den här sidan. Nu säger ju evolutionister att idag känner vi arterna så att det här trädet bekräftar Darwins ursprungliga tanke. Nu ska vi inte köpa det rakt av utan nu ska vi bara zooma i det här trädet och se vad det verkligen säger. För det första, föräldrar-barnrelationer finns bara på mycket låg nivå i det här trädet. Det vill säga, här nere hittar vi föräldrar-barn. En bläckfisk som blir en annan bläckfisk. Eller en fisk som blir en annan fisk. Eller som Mats så eloquent uttalade igår. Vad var det du sa, Mats? Födas, förbli och likadant idag. Ja, något sånt. Något sånt, ja. Alltså att själva förälder-barnrelationerna i det här moderna trädet, det finns bara på låg nivå. Det finns på en så låg nivå så att det ryms inom det bibliska begreppet skapade slag. Gud skapade inom vissa slag, eller inom vissa sorter. Och det har skett en mikroevolution, säger man ibland, eller en biologisk variation inom det skapade slaget. Det är det vi ser här, på den nivån. Vad står det då på själva grenarna i det här trädet? Det här är en inzoomning. Och förfäderna, alltså föräldrar, barn, är helt och hållet hypotetiska. Det kan stå tre saker på de här grenarna. Det kan stå ingenting. Här vet man inte vad det är. Eller så kan det stå ett organ, det kan stå lungor till exempel, eller amniotiskt ägg, eller vad det nu är. Alltså vissa organ som man tror har kommit till då på de här punkterna i den evolutionära historien. Eller så kan det stå en gruppbeteckning utav djur. Här står det till exempel reptiler, här står det dinosaurier, här står det aves som är fåglar då. Men observera att det är arter som ska utvecklas. Detta är inget utvecklingsträd. Detta är ingen filogeni som man säger, utan detta är ett kladdogram. Det här är ett utvecklingsträd. Det här är ett äkta utvecklingsträd, men med hypotetiska arter. Det här är ett hypotetiskt utvecklingsträd med äkta arter.
I så mått är de varandras motsatser. Så att det moderna trädet bevisar eller verifierar inte alls Darwins ursprungliga tanke. Vad evolutionisterna behöver, det är ett äkta träd som har äkta arter i sig. Det finns inte. Och det beror helt enkelt på att naturen har aldrig varit ett resultat av utveckling. Därför så måste man göra den här typen av klassificeringsträd. Det här är ett sätt att klassificera organismerna. Och det är absolut inget fel med det, så länge man inte börjar kalla det här för utveckling. Det här trädet innehåller äkta föräldrar-barn-relationer mellan hypotetiska arter. Det här trädet innehåller en massa kusiner bara. Tänk på det. I utvecklingslinjerna så har vi inga föräldrar, utan vi har gruppbeteckningar, vi har organ, eller vi har ingenting. Det beror helt enkelt på att föräldrarna finns inte där. Utan man måste gruppera ihop på något sätt och sen sätta på sig sina evolutionistiska antaganden och säga att den här klassificeringen beror på evolution. Men det är ett antagande, det är inget bevis. Det är inget output utav vetenskapliga fynd. Det är inget resultat av vetenskapliga fynd, utan det är ett antagande för sättet att tolka de vetenskapliga fynd. Skilj väldigt noga på det. Så gå aldrig på att det här på något sätt visar på evolution. Det här har ingenting med evolution att göra. Bara på låg nivå då. Och det är på så låg nivå så att det ryms inom det bibliska konceptet med skapade slag. Alltså släktlinjer och förfäder är borttrollade. En annan brist hos den evolutionära argumentationen, det är det att om jag nu tar ett antal djurgrupper på det här sättet och så vill jag då bygga ett träd, försöka förklara var de här kommer ifrån. Om jag då tittar på det här svåra begreppet på morfologisk data, så jämförande anatomi kallar man det för ibland, man tittar på utseendemässigt, då får man det här utvecklingsträdet. Idag har vi börjat kunna klassificera de här organismerna efter hur deras molekylära uppbyggnad ser ut. Man kan titta på hur gener ser ut, man kan titta på ordningen på de här aminosyrorna i vissa proteiner. Till exempel ett protein för hemoglobin som har samma syfte i olika organismer har en viss skillnad i aminosyresekvensen. Och då kan du få ett matematiskt uttryck för hur stor skillnad det är på de här. Och då får man alltså med antagandet att den skillnaden beror på hur långt ifrån de står varandra evolutionärt, så kan man få bygga evolutionsträd på det sättet. Men observera att då får man ett annat evolutionsträd. Det beror också på, nu står det här molekylära data, och det är ju någon typ av medelvärde utav alla tusentals olika molekylära jämförelser man kan göra. Man kan ju jämföra massa olika proteiner, massa olika DNA och så vidare. Och det här är någon typ av medelvärde. Du får många olika träd beroende på vilka molekylära data man jämför också. Så att det där är inte så entydigt. Utan det är bara med evolutionistiska glasögon som man påstår att det här på något sätt talar för evolution. När det gäller vår egen härkomst, så vad tror ni gäller? Är människan närmast släkt med gorillan men står lite längre från schimpansen? Eller är det människa och schimpans som är närmast och lite längre från gorillan? Eller är det schimpansen och gorillan som är närmast och står lite längre från människan? Ja, vad tror ni? Jag tror på Adam. Vad sa du? Du tror på Adam? Ja, han är på baksidan här på den här duken. Att ta fram honom sen. Nej, det här beror alltså på vad man tittar på. Det är faktiskt som så att i 55% av de jämförelser som är gjorda ungefär, så är det det här som stämmer. Och då har det här blivit normen, då har det här blivit det moderna påståendet så att säga. Att vi är närmast släkt med schimpansen och vi och schimpansen står lite längre från gorillan. Men observera att i 18% av jämförelserna så är det där som gäller och i 20% är det där som gäller. Nu ser ni som uppmärksammat att summan är på inte 100, och det beror på det att det finns vissa undersökningar som är lite otydliga också, men man vet inte. Så att vad det här handlar om, det är ett optimeringsproblem. Man gör en massa olika jämförelser och då är det ju självklart så att någon av dem måste falla ut med störst procenttal.
Och då råkar det bli det här. Och därför så säger man att vi är närmast släkt för schimpansen. Men märk noga det alltså att det är med nödvändighet så att vi måste vara mest lik någon. Och då är det det som blir med de här evolutionistiska glasögonen och nio som blir vår evolutionära släkting. Det här talar ju emot att vi är närmast släkt med schimpansen och det också. Och då använder man någonting som kallas för parsimonien av vetenskapen. Alltså att de träd man ritar, det är de träd med minst motsättningar. Det är alltså konsensusträdet. Men det är ingalina så att du inte har motsättningar. Sen tar man till andra mekanismer för att förklara att vi är mer lika gorillan i vissa fall. Eller att äggkroppet ser ut på det där sättet. Eller ja, där borta är vi mer lika gorillan. Man tar till andra typer av mekanismer, till exempel konvergent evolution är en av dem, alltså likhet som inte beror på gemensamt ursprung. Så konvergent evolution är egentligen en icke-evolutionistisk process. Det är raka motsatsen till evolution, det är likhet som beror på att man kommer från olika grenar i utvecklingsträdet. Så vad man egentligen säger, det är att likhet beror på evolution. Och om det inte gör det, så beror det på icke-evolution. Hur klokt, eller vad har man sagt egentligen? Ingenting. Du har bara sagt att du utgår från evolution. Det är det enda man har sagt. Och märkte också att det var det här släktskapet som gällde tidigare, då innan man kunde titta på molekylära likheter. Beror likhet då på evolution? Här har jag då tagit några likheter i naturen. Jag kan inte ens läsa de här namnen, men det här är i alla fall två olika typer av gamar. Det här är någon typ av millipeder eller gråsuggor kallar de det för. Va? Den här bilden försöker visa på kameraögonen, det vill säga ögon med lins och näthinna. Som då delas utav faktiskt ryggradsdjur, en del spindlar, en del bläckfiskar och en del kubmaneter. Och här har vi då våra vänner människan och schimpansen. Tror ni att likheter här beror på evolution? Ja, nej. Ja, självklart. Alltså märk att de här är ju inte mer olika än de här. Eller de. Men just därför att konsensus är att de här två är släkt. Så måste ju likhet bero på att vi är släkt. Men de här får man inte ihop i trädet så att de skulle vara nära släkt. Nej, men då kan ju inte likhet bero på gemensamt ursprung, utan då måste det bero på konvergent evolution. Alltså det är hur godtyckligt som helst. Det är hur godtyckligt som helst när man bygger sin evolutionsträd. Träderna är inte, och det här är jätteviktigt det jag säger nu, träderna är inte ett resultat utav vetenskap, utan det är ett grundantagande för den evolutionistiska vetenskapen. Man startar med antagandet att det finns ett träd och sen pusslar man in det man hittar så att man får så lite motsägelse som möjligt. Det är det som kallas för parsimoni, alltså det här optimeringsproblemet. Och sen prånglar man ut det till läroböckerna och säger att titta här hur bevisad evolutionen är och titta hur vi kommer från att vi är nära släkt med schimpanserna och så vidare. Detta är inte ärligt. Och det här är vi kristna. I vår älskan utav sanningen skyldiga att tala om för människor att ni är grundlurade. Det finns egentligen inget som talar för att ni är ett resultat utav evolution annat än tidsandan. Och den har fel. Den är ute och cyklar i det här fallet. Nu finns det ju ett antal evolutionsargument ute och går. Och jag ska granska några utav dem. Det här känner ni till. Det är därför jag har skrivit de här rubrikerna genom citationstecken. Det beror inte på att jag säger det, utan det beror på att det är de argument som brukar framföras i debatten. Där har vi alla sett att människan är 98% lik schimpanser. Där har vi likhetsspöket igen. Va? Likhet måste bero på gemensamt ursprung. Titta på de här två texterna. Det finns två typer av människor. De som älskar att prata och de som hatar att lyssna. Och så har det skett en mutation på högersidan här utav den här texten. Utav en bokstav. Det finns två typer av människor, de som älskar att prata och de som hotar att lyssna. Hur lika är de här texterna? Ja, det beror på nivån för jämförelsen.
Tittar man på meningar, det består av två meningar, en av dem är identisk, alltså 50% av meningarna är lika. Tittar jag på orden så är det bara 94%. Tittar jag på bokstäverna så är det 99% som är lika. Och tittar jag på betydelsen, då kan vi ju sitta hela kvällen här och diskutera hur lika de är egentligen. Alltså, sensmoral av den här bilden är att det är omöjligt att säga hur lika två olika texter är. Och nu ser jag DNA som en text, en informationsinnehållande text. Om man inte definierar skalan för jämförelser. Jämför vi gener, jämför vi gener på en viss kromosom, jämför vi hela genomet, jämför vi generna med eller utan introner och så vidare och så vidare. Och det här säger till och med Dawkins i hans bok om The Greatest Show on Earth, säger att den där typen av likhetsangivelser är fullständigt meningslösa egentligen. Tittar man sen på hur de här jämförelserna är gjorda så finner man lite spännande saker. För det första så är de här utmärkta, de här studierna som är gjorda som kommer fram till någon typ av likhet, de är utmärkta, det som utmärker dem är att de är datafiltrerade och dataselekterade. Och det är ju ganska självklart, för bara det som går att jämföra kan man ju jämföra. Det är ju som så att om vi nu består av ett genom eller en arvsmassa som har lite olika gener och som har lite olika kontrollsekvenser mellan de här generna som styr när, var och i vilka mängder generna ska tas fram, så kan du bara, du ser en gen, jag har tittat på den här genen är ju ganska lik mellan människa och schimpans, så att den kan vi välja ut för jämförelse. Men det här emellan, det kanske är tre gånger så långt för människan eller inte, hur ska vi kunna jämföra det? Då selekterar man ut det. Alltså man använder bara det som redan är lika över en viss nivå. Och det här gör man ibland automatiskt. Och det finns vissa av de här programmen som jämför DNA-sekvenser. Som man kan sätta en grundparameter som brukar vara ställd på 90%. Alltså det som inte redan från början är mer än 90% lika. Det försvinner. Det menar man att det är två helt olika saker, så det går inte ens att jämföra. Då har du alltså redan där skapat ett förhållande som gör att det är omöjligt att det kan vara mindre än 90% lika. Och det är inget fel att göra det här. Det här måste man göra eftersom du kan naturligtvis inte jämföra det som inte går att jämföra. Men däremot så borde man ju vara lite försiktigare när man gör såna här stolta uttalanden. Det här kan ju inte vara så att forskare är omedvetna om det egentligen. Nej. Men har det inte diskuterats på något sätt att redovisa olika typer av nivåer när man redovisar en jämförelse? Det har det säkert. Jag känner inte till just det. Men jag tror att forskarna i sig är medvetna om det här som du säger. Men det blir så lätt dogmer när det kommer till allmänheten. När det blir lite mer populärvetenskapligt utav det. Så att de som vi ofta debatterar med, det är ju inte de som sitter i sina laboratorium, utan det är ju de som jobbar i olika humanistiska organisationer, till exempel latinistiska organisationer. Och de gör sig skyldig till en stor generalisering när man påstår något sånt här. Ibland så händer det att man, eftersom det mänskliga DNA sekvenserades först, det gjorde ju Hugo-projektet, jag tror det var 1995 man var klar med det. Eller var det 2005? Det mänskliga genomet sekvenserades före schimpansens. Och då hade man människans genom. Och sen när man började titta hur schimpansen såg ut, så använde man det mänskliga genomet som mall. Och så pusslade man in schimpansbitarna där. Och då hade du redan antagit likhet i det. Och olika studier ger olika resultat. Och olika delar av genomet ger olika resultat. Så att för det första, den här likheten är väldigt subjektiv. För det andra, likhet är inget bevis på evolution, som vi har sett i de tidigare bilderna. Y-kromosomen är lite intressant, för att det är ganska nyligen som man har börjat jämföra den mellan människor och schimpanser. Och den ser vi där. Och ni vet att vi har 22 kromosompar, och det sista, det 23, det består av X och Y, där mannen har XY och kvinnan har XX. Nu har man börjat jämföra mannens Y-kromosom med schimpansens Y-kromosom, och de visar en väldigt stor olikhet. Och det är lite undligt, för att samtidigt så om man tittar på
inom både människor och schimpanser så varierar Y-kromosomen väldigt lite. Och det här är en evolutionistisk gåta, för att man brukar säga att hur stor variationen är utav en viss egenskap eller en viss likhet i det här fallet, en viss kromosom i det här fallet, det beror på hur viktig egenskapen är. Är det en viktig egenskap så får vi en liten variation. För att då tar det naturliga urvalet hand om variationen, så att säga. Då är det viktigt att den parametern stannar kvar där den är. Och blir det för stor variation då så dör den grenen av utvecklingsträdet ut. Däremot är det en oviktig egenskap, då sker det en större variation. Men då borde ju, här har vi vår gemensamma förfäder. Är det en viktig egenskap så borde ju variationen se ut så. Den borde vara liten både mellan grupperna och inom grupperna. Är det en oviktig egenskap så borde den vara stor både mellan och inom grupperna. Så här ser det ut i verkligheten. Den är väldigt stor mellan grupperna. Men den är liten inom både människan och schimpansgruppen. Och då kan du inte bara säga att den är stor mellan schimpansen och människan, därför den är oviktig. För den verkar ju vara viktig inom varje grupp. Så att någonting är fel i resonemanget här. Den andra evolutionistiska påståendet som vi ska granska, det är det här med positiva mutationer. Det är ju någonting, alltså positiva mutationer, det är ju evolutionens motor. Det är ju de, alltså evolutionister håller ju med om att de allra flesta mutationer, de är antingen neutrala eller negativa. Men någon gång emellanåt så råkar det av slumpens hjälp bilda en positiv mutation. Och det är den då som det naturliga urvalet väljer ut, så att det är den som får fäste i populationen och kan leva vidare. Och då här är de tre, så vitt jag har tyckt mig märka i alla fall, klart vanligaste exemplen på positiva mutationer. Vi har alltså människor som kan få motståndskraft mot malaria genom mutationer. Antifrysproteiner har man hittat hos fiskar som lever i kalla hav, som gör att blodet inte kristallerar utan de kan leva vidare. Och vi har bakterier som blir resistenta mot antibiotika. Jag kommer inte hinna gå in på allihop de där, men de har ungefär samma förklaring. Låt oss zooma in oss på bakterier som blir resistenta mot antibiotika. Då är det så att den här blå grejen här, det är en ribosom. Och ni som har bra minne, ni kommer ihåg från första timmen här att en ribosom, det är den del i cellen som bygger protein. Va? Det är den som läser av informationen från RNA och så sätter den ihop aminosyrorna i rätt ordning så att det blir ett protein. Där har man då uppfunnit antibiotikum som fungerar som så att de låser upp den här ribosomen och förstör den. Och en bakterie, det är alltså bakteriens ribosom det här. En bakterie som inte kan tillverka proteiner, den dör. Och antibiotikat har vunnit kampen. Nu kommer det en mutation som gör den här bakterien resistent mot antibiotikat. Hur tror ni den mutationen fungerar? Jo, den slår sönder låset. Det är det mutationen gör. Det vill säga att när låset är sönderslaget så kan inte nyckeln, antibiotikumet, komma in, låsa upp den här ribosomen och förstöra den. Ribosomen och bakterien har räddat sitt liv. Men vad är det som har hänt? Är det så att säga utveckling eller avveckling vi ser? Ja, det är naturligtvis avveckling. Vi har ju en funktion som är förstörd genom mutation. Tar man de här två bakterierna och sätter dem i en miljö som saknar antibiotika, då har den här ånyo mycket större överlevnadsvärde. För den här saknar låset, den här saknar en viktig funktion. Men i den speciella miljön där antibiotika är närvarande så har den här ett överlevnadsvärde. Och därför så väljs den ut av det naturliga urvalet. Hans Sanford, som jag nämnde förut, som har skrivit den där genomic entropy. Han liknar det här vid när, eller om det är B här, jag kommer inte ihåg vem det är. Men någon av de här, de liknar det vid i en krigssituation. Och jag har en stad och framför staden går det en älv med en bro över. Och så kommer fienden från andra sidan älven och hotar att inta min stad. Då kan det i vissa lägen vara smart att spränga min egen bro för att rädda min egen stad. Det är det bakterierna håller på med. De förstör sin egen infrastruktur för att rädda livet.
Men du kan aldrig använda den här mekanismen för att förklara uppförsbacke, alltså evolutionär utveckling på sikt. Man kan aldrig få nya funktioner genom att hålla på att förstöra funktioner genom årmiljoner. Finns det andra, gäller det här för alla bakterier som har blivit resistenta, eller finns det andra mekanismer också? Det finns andra mekanismer, och det är det allra vanligaste är faktiskt inte det här, utan det är att de ärver kodsnutten från andra bakterier. Men då flyttar man ju bara förklaringen en bit bort, va? Så att det, men det är ett viktigt påpekande, för jag har fått den kritiken ibland att jag luras. För att det är inte alla bakterier som blir resistenta på det här sättet, utan en del tar ju faktiskt över den. Men det förändrar ju inget i princip i det jag försöker säga. Alltså mutation förstör funktioner. Den förstör information, om man så vill, i DNA-språket. Man har aldrig upptäckt en positiv mutation. Och det är lite, alltså en genuin positiv mutation i betydelsen att den bygger upp en struktur, i betydelsen att den ökar informationsinnehållet. Och det är lite sägande egentligen, för att detta är evolutionens motor. Och man har aldrig upptäckt den, man har aldrig i något experiment hittat den. Ska vi göra så att, för jag har lite svårt att hålla tråden, utan jag ska försöka hinna med 5-10 minuter i slutet på frågor. Så kör jag igenom det här. Förlåt mig att jag är lite abrupt nu, men... En annan sak som man brukar prata om, det är att människan har en sammanslagen schimpanskromosom. Det är ett argument som man ofta brukar framföra, att vi människor, vi har alltså 23 kromosomprar, schimpansen har 24. Och det är alltså nummer två här, som ni ser att för H då, som står för human, så har vi en kromosom, medan schimpansen C, den har två på det här sättet. Och det finns ju vissa likheter om man jämför. Och då påstår man alltså att det här bevisar att vi har gemensam historia med schimpansen, och i schimpansens gren så har de här förblivit två, medan i människans gren så har de genom en mutation någonstans i människans historia blivit en hopslagen kromosom på det här sättet. Och så här är det alltså, att schimpansen har två kromosomer. Kromosomer har i mitten något som kallas centromer. Det är de som snörps åt vid själva celldelningen, och den har på kanterna något som kallas telomer. Då borde alltså människans hopslagna kromosom se ut på det där sättet. Och det här har vissa problem med den tolkningen. Det där har man gjort, man alltså sorterar schimpansen med människans kromosom som mall. Den centrala centromeren är svår att hitta. Det vill säga att den extra centromeren, alltså vi borde ha två centromerer. En av dem är väldigt svår att hitta. De sammansatta telomererna i mitten är också svåra att hitta. Dessutom har vi 150 fler baspar än summan av schimpansen. Så att argumentet är svagt. Men, for the sake of the argument, som man säger, låt oss anta att människans kromosom är hopslagen. Men det bevisar ju bara att i så fall att kromosomen är hopslagen. Det bevisar ju inte att vi kommer från schimpanserna. Utan människan kan ju vara skapad, liksom schimpanserna kan vara skapad, med 24 kromosompar var. Sen har det skett något hos människan som inte har skett hos schimpansen. Att två kromosomer har slagit sig ihop. Så att man blandar ihop begreppen. Även om, alltså, jag köper inte resonemanget, men även om man nu skulle göra det, så har man fortfarande bara bevisat att människan har en sammanslagen kromosom. Man har absolut inte bevisat att vi kommer från schimpansen eller har samma ursprung med schimpansen. Alltså, eller så skapades människan med 48 kromosomer. Men två är sammanslagna efter syndafallet. Och det är ju efter syndafallet, och det kommer jag till lite mer ikväll också, som de här genetiska mutationerna och sånt börjar ta fart. Gud skapar ju inte vårt genom med en massa skadliga mutationer naturligtvis, utan det har ju kommit till en katastrofal händelse i världshistorien som kallas för syndafall, då vårt genom börjar att mutera, och det är precis det vi ser idag. Jag tror jag hoppar den. Ni vet att jag hinner med den också. Det är också någonting som våra vänner på den humanistiska ateistiska sidan gärna tar till. Det här med att C-vitaminen är förstörd på samma sätt hos människor och de stora aporna. Man menar alltså att primaterna har en gen för att producera C-vitamin som är förstörd, och den är förstörd på precis samma sätt för oss och övriga primater.
men inte för kossor och fåglar och så vidare, för andra djur. Och det måste bevisa då att den är förstörd någonstans i primaternas gemensamma föregångare, men inte tidigare i utvecklingen. Och den här förstärker likhetsargumentet. Jag har ju sagt att likhet behöver inte bero på evolution, men det här förstärker likhetsargumentet eftersom man menar att den här har ingen funktion längre. Det här är en pseudogen, säger man, den har ingen funktion längre. Och det kan ju aldrig vara som så att en skapare skapar skräp på samma sätt i två individer. Så att den bästa förklaringen är att de har ett gemensamt ursprung. Alltså man förutsätter icke-funktion i det argumentet, annars så behöver ju likhet inte ha med gemensamt ursprung att göra, som vi har sett. Och man förutsätter att mutationerna är slumpmässiga. Låt oss titta på den senare utav dem. Det här är alltså vad som händer. Här har vi ett antal positioner i DNA-kedjan och vi har ett antal arter. Och som ni ser här, orangutang, människa, schimpans och makak, det vill säga primater, de har den här genen avslagen. De här stjärnorna, de står för deletioner i generna. Alltså det här är de här kvävebaserna som vi såg förut som kommer i en lång rad på det här sättet. Och när det står en stjärna så betyder det att den har inte den här positionen. Och då säger man att den har gått igenom en genetisk deletion, alltså den har tagit bort den. Medan och det är alltså det argumentet går ut på, att den här är förstörd på samma sätt hos primaterna men inte för övriga djur. Alltså måste primaterna ha en gemensam förfader. Men låt oss titta på det där. Det där är alltså det som kallas för deletioner. Men titta på resten i samma position. Så ser vi att de här andra, här har vi en massa C, här har vi en massa G, här har vi en massa T. Men även de andra varierar ju ganska mycket. Det är inga deletioner, men det är substitutioner. Alltså de är utbyta de här genetiska bokstäverna. Och detta talar ju för att den här positionen är väldigt speciell. Den är någonting som kallas för genetisk hotspot. Det vill säga mutationerna är inte slumpmässiga. För då hade vi inte sett skillnad här nere heller. Utan det verkar som att den här positionen är mer benägen för mutationer. Och då kan det vara, det kan förklara att de här är lika, så att säga. För att det är inte slumpmässiga mutationer längre. Utan det är en genetisk hotspot. Och det där börjar man nu tro att de där genetiska hotspots, det är där som den här regleringen är. Det är så Gud styr, nu uttalar jag mig som en skapelseförtroende. Det är så som variationen inom det skapade slaget styrs. Det är genom att vissa funktioner som fanns med från början slås av och på beroende på miljömässiga behov. Och det har man kommit fram till lite i ett område som heter Evo-Devo, Evolutionary Development. Att mycket av våra genetiska funktioner finns från början. Men miljömässiga faktorer slår av och på dem efter behov. Och det kan göras i såna här genetiska hotspots. Detta område är på framkant, så att det finns mycket oklart i det här området. Så att jag spekulerar en hel del när jag säger det här. Men det gör även de som säger det utifrån sitt evolutionistiska perspektiv. För att det finns, området är så att säga inte alls genomlyst än. Ja, det där är sista bilden då. Och den brukar jag faktiskt börja med. Men den är en liten reservbild i det här fallet. Det här visar det genetiska enormt stora problemet då med hönan och ägget problemet. Vad kom först? Nu vet vi ju att vi människor är uppbyggda utav proteiner. Och vi vet att proteinerna byggs i den här ribosomen. Här har vi alltså RNA-kedjan som betas av och här kommer alltså kedjan av aminosyror som väckas till olika proteiner. Men den här ribosomen, vad består den utav? Proteiner. Den består närmare bestämt av 106 olika typer av proteiner. Så för att bygga proteiner så krävs det proteiner. Men det stannar inte med det. För vad kommer RNA från? Det kommer från
transkriptionsprocessen, alltså där DNA läses av till den här RNA-kedjan. Och där krävs det ytterligare 12 olika typer av proteiner. Det var bland annat den här RNA-polymeras som vi pratade om. Och det krävs andra proteiner också. Och själva replikeringen som vi överhuvudtaget inte har pratat om. Det är när cellen delar sig så måste ju DNA-informationen också dela sig i två kopior. Vilket också finns animationer på. Jag har inte hunnit ta med dem, men om ni går in som sagt och söker på nätet på Biological Animation så kommer ni ha dagar och bara sitta och undra vad som händer. Där kan ni även se replikeringen. Och den kräver i sin tur 32 olika typer av proteiner. Och detta är alltså ett oöverstigligt problem för de som vill förklara livet med ett naturligt ursprung. För att bygga proteiner så krävs det en massa proteiner som samverkar på ett väldigt komplext nätverk. Och tar man bort en del här så funkar det inte längre. Så att allt måste ha funnits där från början. Det här kan man aldrig, aldrig i världen förklara med en lång kedja slumpmässiga mutationer och ett urval av de bättre. För det här är någonting som kallas för icke-replikerbar komplexitet, alltså att allting måste, icke-reducerbar komplexitet, förlåt, allting måste finnas där från början för att det ska fungera. Och det bara skriker en sak till oss, och det är, jag är skapad. Jag är inte ett resultat utav massa dumma mutationer genom miljoner år. Någon har tänkt, jag finns här för ett syfte, jag är skapad. Det bara skriker oss i ansiktet alltså. Men på något sätt så har man lagt filter för sitt förstånd och säger att åh, vad evolutionen är fantastisk. Nu hinner vi med lite frågor. Du hade en. Du pratade om det här med antibiotika och resistens. Ja. Och att antibiotikan slog sönder låset. Ja. Ja. Jag hörde en som berättade att om man tar bort antibiotikan så går ett par generationer så blir det där låset helt igen. Okej, okay. Det visste jag inte. Men det betyder ju i så fall att man säger, funktionerna för låset är avslaget, men själva funktionen finns kvar där. Och sen kan det naturliga urvalet börja plocka fram de nya. I vissa andra fall kan jag tänka mig att de är avslagna för gott, så att säga, så själva informationen för att bygga låset eller andra funktioner är borta i genomen. I vissa fall kan det finnas kvar. I min frus fall som har lite av infektion i väldigt länge. I början på året så var det så väldigt svårt. Och det var antingen att ta antibiotika. Men då bygger ju kroppen upp den här resistensen. Eller också var det ju bön. Och det andra var att vi började josa med den naturliga antibiotikan. Som ginger och vitlök och massa sådana saker. Och på läkarna sa att på 2 dagar så kommer den här infektionen att spricka. Det var så stort, hela låret var svullet och det var en bubbla av det, så man kunde nästan se igenom hur blodet pulserade. På 20 dagar så fanns den inte kvar. Genom den här naturliga, och naturligtvis vi tog ingen medicin alls. Och vi förstår och vi har läst att den här resistensen som kroppen bryter upp, den naturliga antibiotikan, den bryter ner den och den låser upp. Och den, för den kan inte kämpa mot den naturliga. Nej, den har inget försvar. Nej. Det kan mycket väl vara så. Alltså att vår artificiella antibiotika försöker härma en funktion som Gud har klart för sig hela tiden. Jag pratade med en professor och han sa att det är bra, så han trodde också på vitamin eller vitlök. Ja, ja. Ja. Jag tror att ny information kan komma från genom. Gener kan duplicera sig. Ja. Och hos människor och apor, gamla världens nya världsaker, så finns det röda tappar och gröna tappar. Den genen sitter på X-kromosom. Ja. Och hos andra djur så sitter genen för grönt och också där på X-kromosom lägger. Och då har den genen duplicerat sig. Och den utsätts för andra mutationer så att den detekterar en annan våglängd. Och sen så detekterar den till slut röd färg istället för grön. Det där är ju något som man svarar på, just det du säger, att ett argument, ett möjligt anti-evolutionsargument är ju att mutationer
Genomen kan inte förändras, för att då förstör man en tidigare funktion, så att säga, om den börjar förändras. Och då är det evolutionistiska svaret är ju att du kan kopiera genomen, så kan du behålla den ursprungliga funktionen, men du kan alltså mutera den andra och experimentera lite med den andra. Och alltså jag tror att, och du säger att information kan bildas på det sättet, och jag tror att det är lite beroende på vad man menar med information. Och den här intelligent designrörelsen som har kommit till oss för 20-25 år sedan, den gör ju en ganska stor vikt i, så att säga, vad menar vi med information?